hjärtligt välkomna till 0,5 TV med Snille och Smart. Och äntligen den stora dagen kommit när vi ska låta ut våra ölluffare pass. Stenarna var välja nog att donera 3 stycken till oss på bloggen som vi kunde få låta ut. För att vara kvalificerad så skulle man svara på en enkel fråga. Hur många mikroölbryggerier är inkluderade i ölluffarpasset? Det rätta svaret är 11. Och vi fick ett antal bidrag som har svarat rätt. Det här är ölluffarpasset då, som vi låter ut 3 stycken av. Vi har skrivit ner alla bidrag på lappar som är vikt ihop. Och sen så kör vi en enkel lottdragning. Att vi lägger dem i den här lilla tunnan, eller kärlet eller vad det är för något, skål. Och så drar vi ut 3 stycken namn. Och de som står på har vunnit. Så enkelt är det. Ni får ölluffarpasset med posten. Och jag blandar ihop dem lite grann. Och så tar vi dem och så lägger vi ner dem i skålen. Så är det klart. Och sen ska vi bara då dra 3 lyckliga vinnare. Vill du börja? Den första lyckliga vinnaren är Rick Gordon. Grattis Rick! Grattis! Den andra lyckliga vinnaren är Henrik Österberg. Grattis Henrik. Och sist men inte minst, Alexander Blomqvist. Grattis. Då har vi dragit 3 stycken vinnare under högtidliga former, vill jag påstå. Vi tackar för att ni ville titta och att ni ville delta i tävlingen. Vi tackar även Stenarna för att ni vill vara så vänliga att hjälpa oss med detta och att hjälpa oss med portot också, att ni skickar ut dem åt oss. Tack så mycket!